Det var jävligt roligt. Du har gjort din research, för du har påminnt mig om saker som jag trodde att jag hade glömt bort. Jag tyckte det var roligt, Fredrik. Pass på. TV-fabriken handlar uteslutande om Claes Åkesson den här veckan. Vad kul! Ja, jätteroligt. Det tog tid innan du bjöd in mig, men till slut. Och vi har rätt ut lite det här med ditt förvirrande namnbyte som förvirrade varumärkesexperter då. Mm, jag var inte så förvirrad. Just det. Ja. Nej. Och sen har du gjort så otroligt mycket. Till exempel så har du påmint oss om en dokusåpa du gjorde som du helst vill glömma, eller? Ja, både och. Men jag tror den här fallet är ganska mycket glömska. Mm. Men vi har också snackat naturligtvis mycket om sport-tv som du tyckte var rappare och bättre för. Till viss del, vissa gånger så tycker jag att det finns en temposkillnad. Mm. Och om att få göra Melodifestivalen samtidigt som du var kontrakterad hos konkurrenten. Det var bättre förr. Lyssna på Spotify, iTunes och Acast.